väldigt kraftigt direkt. Ja. Och jag tycker det ser helt okej ut. Ja. Jag tycker det här är en skej. Det är för sig One Gate Robo. Väldigt intressant. Det är lite risk om det skulle vara någon tidig push, men det ser vi att det kommer inte vara från Blink Wimpen, utan han... Blinky Wimp. Mm. Nej, han är med på noterna och Cascan Master scoutar bort den här proben som Wimpen har ställt här nere för att luras lite. Det är en bra position också för pyloner, men den fick inte vara kvar så länge. Cascan Master med om att det var en bra position för pylon och scoutade därför området. Mm, ja, de har koll på sina scoutningslägen här och det är Immortal väldigt, väldigt fort. Det här, mina damer och herrar, är ganska bra för Cascan Master om man får ut kanske en, två kronobusar ut de här, två stycken. Går faktiskt ner och känner på Wimpen. Ja, för att han det... inväntar sin blink. Jag tror det är bra att gå och känna också, för då visar han sina stalkers, då kommer Wimpen tänka att jaha, han går också blinkstalker, som man har sett två matcher i rad. Exakt, och det här är också, Wimpen kommer ju faktiskt inte vilja gå några sellouts överhuvudtaget, så att om han försöker, han kommer ju warpa in en hel del stalkers här, och då har han ju faktiskt ett bra övertag. Men nej. Det är ju den här blink-in-grejen, och kan han komma in och snipa Immortal så fort, så kommer han ju ha fördel i antal stalkers. Mm. Så det är... Ja, det är en del övervägning, det är det självklart. Och Immortals är långsamma enheter också. Exakt. Det vill, jag vill ju se att, den kommer i, att de kommer in innan den blinken är klar. Men det kommer då inte hända, för Cascan Master har byggt sin expansion och kommer att ha den som lite mer som en defensiv Immortal. Ja, jag tror... just det jag tänkte att förmodligen just defensivt han tänker med de här Immortals. För att gå ut och pusha med dem, ta så lång tid du kommer över kartan att Wimpen hinner ha producerat mer enheter än vad... Cascan Master har möjlighet att ta med sig. Mm, och Wimpen förlorar faktiskt en stake där. Och Cascan Master kommer scouta den här lilla pushen, tror jag. Ja, han ser dem precis där i kanten. Han försöker vara lurig och gå runt, men... Och då passar han dra sig tillbaka, för nu gäller det, för han måste nog fatta att det finns någon typ av blink. Eftersom det är bara en hel del massa stakers ifrån Wimpen. Ja. Och han har ju faktiskt, kan man inte klandra honom för att han tror att det är blink. För han har inte sett någonting annat heller. Och här kommer de. Och det här kommer nog göra ganska ont för Wimpen om han inte lyckas smittra väldigt bra. Och lyckas faktiskt plocka bort Immortal. Så nu blir ja, kanske räcker det ändå för... Ja, Cascan han gjorde en stor skada på flera och där kommer den andra Immortalen. Mm. Frågan är om man bör producera en tredje nu väldigt fort. Eller om man inte vågar det. I och med att ta så lång tid att producera snabbare och warpa in. Ja, men typ, så han vill nog ha fram en blink i för alla fall. Nu kan han faktiskt locka bort dem. Och jag tror faktiskt Wimpen inte har så mycket där att göra just nu. Där ser man på supply value, så är det en väldigt fördel för... Cassen. Men jag tror mycket ligger i probes också. Det tycker jag faktiskt att det gör. Hela 31 mot 22. Och hans andra hans expansion här kommer faktiskt börja slå till ordentligt nu. Så Wimpen känner sig nog för en liten all-in här, eller? Ja, han måste göra skada här. Sänka probantalet, sänka nexen eller någonting i varje fall. Och jagar verkligen. Nu står de och köar där precis. Var lite target fire ifrån Immortals sida, men Wimpen kommer faktiskt inte kunna göra så mycket åt här. Och två cellos här också, så försöker han blinka fram, så står cellosen där och gör sallad av stalkerbenen. Mm. Och det är ju en väldigt proteinrik sallad, så att, det är ju inte det illa. Ja, men jag tycker att stalkers påminner lite om maskrosor. De har stora, breda blad, men hugger man till med knivar av sideblades så är det inget bra. Mm. Cascan Master försöker Wimp försöker öppna upp att Cascan Master samlar sin naturliga bas, eller expansion. Och Wimp, Cascan Master försöker faktiskt flanka här, och där kan han faktiskt få ut en hel del ifrån. Men väljer att ta den säkra sidan. Oh! En liten blink där också, men... Ja, försökte plocka av en stalker men misslyckas. Det var ingen större skada på någon av spelarna. Lyckas stoppa en... Lyckas få ner proben också för Wimpen. Mm, det fick han faktiskt. Det är viktigt. Mm. Väldigt viktigt, och nu är det faktiskt öppen dörr här. Wimpen har dock... Ja, han måste få till något otroligt snygg blinkar här för att kunna lyckas plocka ner alla Immortals. Han tar en expansion bakom här också. Jag tror att det är väl rätt. Han kommer inte göra någon skada med den här stalkersen. Det måste han inse nu. Fast nu när man... Nu ligger ju Wimpen väldigt illa till. Han ligger efter. Han ligger långt efter. Framförallt tittar vi på Worker Supply här. Så är det 50% mer för Cascan Master. Vi skulle faktiskt kunna säga snart dubbla. Ja. Ingen vidare för honom. Nej, och samma sak gäller ju faktiskt Armor Supply där. Ännu större fördel för Cascan Master. Som nästan skulle kunna 1A rakt in i
Wimpens bas. Och är det det han gör nu? Det kan det faktiskt vara, men... Jesse försöker han väl... Ja, jag vet inte. Så räknar han ut att det här är tillräckligt mycket. Ser en panikcentry, två panikcentrys kom ut. Och jag tror Cass, ska man på en tredje här? Ja du, frågan är det en bra idé? Det, fast samtidigt, Wimpen har inget bra läge här. Jag tror att han kommer ta en tredje. Han försöker väl scouta efter piloner. Det är väl självklart naturliga valet. Wimpen kommer inte gå ut på ett väldigt bra. Nej, och han har en observer som står och tankar där. Så han vet precis när det kommer någonting också. Väldigt bra placerad. Kommer vi få se någon som helst? Där kommer faktiskt en observer som kommer flyga förbi. Och... Nej, inte riktigt faktiskt. Så bra av Wimpen. Cass Kamasa bygger en observer. Eller en pylon där ovanför. Ja. Det här ovanför pylonen, och han ser ju inte det här. Nej. Det här är lite snoppet. Ja, och så nära men ändå så långt borta. Ja, och så plockar han bort den pylonen så har han den perfekt läge. Snyggt. Cass Kamasa håller koll på sina pyloner. Han kommer säkert bygga en här nere också så småningom. Men han vill nog röra sig uppåt här. Frågan om Cass, och han är supplyblocken också, Wimpen. Duktig supplyblocken också. Frågan om man kommer försöka gå rakt upp eller ta bakdörren och gå från två håll samtidigt. Jobbigt läge. Där blir dock... några piloner klara. Så där han är safe för stunden. Men nu är det hans tur och knackar på bakdörren. Och Wimpen kan nog inte göra så mycket åt det här. Han kan nästan bara titta på. Lägga nästan märke till det. Han borde ju faktiskt se det här. Ja. Och det gör han. Och det går fort, lite fortare för Cass Kamasa nu. Nu gäller det för Wimpen att vara med. Han kan inte force-fielda alla uppgångar. Men det lyckas han skära av armén. Perfekt nu. Död av... Ja, den kolossus också som kan trampa ner force-fielden. Jag skulle säga att nu är... bara ett mirakel som kan rädda Wimpen att Cass Kamasa få en liten stroke eller någonting. Ja, då kanske han lyckas. Så där har han faktiskt upp, har en flank med Zealots på baksidan som ni ser där så fint. Och Cass Kamasa förlorar sin Colossus, men det spelar faktiskt ingen roll. Lyckas fånga in några Stalkers och hans naturliga explosion kommer att försvinna. Ja, och det är dubbel supply för Cass Kamasa nu som i stort sett har vunnit matchen. Finns väldigt lite Wimpen kan göra nu. Förlorar även sitt base som han byggde där nere. Och Cass Kamasa går faktiskt upp och kommer faktiskt ta sin vinst och kommer få gå in i winners match mot vår kära Finicky. Sorry. Finken, ja. Jag läste samtidigt som och jag tittade på det. Och vi ser en... han försöker base trade här. Hur? Wimpen. Han blinkade ner här. Oj, oj, oj. Väldigt snyggt av Wimpen faktiskt. Ja. Och Cass Kamasa lämnar kvar lite. Han kommer nog faktiskt kunna vinna det där. Precis. Forcefield. Då kan han inte göra så mycket mer. Har dragit bort sina probes. Jag tror faktiskt att han kommer förlora. Ja, Wimpen kommer nog förlora här. Men det här är enda han kunde göra. Han visste att jag har inte en tillräcklig armé. Så han... Han försöker i alla fall. Ja. Och det tycker jag att han ska göra. Får faktiskt ner den där basen. Och lyckas plocka bort en Immortal och lite... Kommer rakt på den där kolossusen också som faller direkt. Det är bra med... Han får bra enheter där, men han kommer dock inte komma kund. Oh, han kommer undan ändå, men hans bas nomad. Den mår inte bra. Nu är det Zealots för hela slanten. När kommer GGVP från Wimpen som inser att det fanns inte mycket att göra där. Oj, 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 nomad. Oj, oj, oj. Vi har vår andra vinnare i grupp B som är... Vem då? Det är Cass Kamasa som vann den här gruppen. Mot Wimpen som åker på en första förlust och åker ner i, ska vi säga, mardrömsbracket mot Starnan där. Vill han möta Starnan? Nej, det är ingen som vill möta Starnan.